ser och ting faller medan jag står. Hur kommer våra liv se ut om några år? Har vi bildat oss en egen familj? Vet att det inte bara är jag som vill. Saker och ting faller medan vi står. Ska vi göra nu, jag och du? Du ser mig för den jag är. Blicka fram. Tro mig, jag vill dig väl. Vad har du för personlighet? Se mig för den jag är. Tro mig, jag vill dig väl. Jag vill gärna vara en annan. Vi ska ta. Vad har du för personlighet? Vi får. Är det ens lönt att dela och känna varandra? Vi ska ta. För saknar vi kompatibilitet. Vi får inte missa. Ting faller medans vi står. Hör du, Linnea? Ja, vadå? Har du hört? Nej, vad har hänt? Nu ligger Eurovision 2021 uppe på vår YouTube-kanal. Shit, vad kul! Gud, vad härligt att det äntligen är ute. Yeah. Nu får ni inte glömma bort att gå in och rösta. Och ni hittar Eurovision-länken här nere i beskrivningen. Yes! Och ikväll så kommer ni ha möjlighet att tillsammans med oss kolla på Eurovision-sändningen. Ja, och detta kommer att ske utanför kapellet klockan 20.00. Så se till att vara i tid för att 20.00 smäller det. Yes. Och glöm inte bort att kolla på livesändningen fredag 23 april klockan 18.00. Så får vi veta vem som vinner.